Det är väl i vanlig ordning som upplagt för en lugn och harmonisk tid här på gården. Skål! Om det inte vore för det där med en lada. Jag kommer ha spykänslor när jag går in där. Är ni redo? Ja! Nu kör vi! Alla vill vinna här. Det är vilket pris som helst. Men nu kör vi! Någon som har salt? Saltet. Kom från svetten. Jag tror aldrig vi har varit med om något liknande överhuvudtaget. Det kommer bli sjukt roligt. Kockarnas kamp. Säsongspremiär 24 september på TV4 och TV4 Play.